Nu ska vi göra lite pinnbröd fast att det är gjord med lussebullsdeg. Det här är liksom en, ja, en helt vanlig lussebullsdeg. Men jag har haft russinen i dem istället för att vi ska prova att sätta dit någonting efter. Så. Så. Och det är ju trixet, om man tar man lite för tjockt, då tar det ju ganska lång tid att steka den, och tar man lite tunnare så går det ju självklart snabbare. Så ska vi grilla den lite så här då. Så ska jag sätta igång smöret här. Och då vill jag att det ska bli lite så här karamelligt. Så om ni tittar här nu så ser man ju att det låter mycket. Och när smöret har tystnat, då är det ju klart. När skummet har lagt sig och det har liksom slutat prata, säger man ju, eller att det har tystnat. Så gör man så här, rör man om med den här. Smöret får man lite smak från det också, och så penslar vi så här. Så har jag lagt lite socker här. Och så där. Riktigt gott. Nu får vi att testa också. Du tycker också det är gott. Måste du få smaka ändå. Jag tycker också det var gott. Riktigt gott. Det här måste ni testa.